Under förra året skilde sig Elisa Lindström och hennes dåvarande make Marcus Frykén. Paret träffades redan under gymnasiet och började relationen som vänner. Några år senare hade det utvecklats till kärlek. När Elisa var 27 år gifte hon sig med Marcus och tillsammans har de även dottern Irma. När de väl valde att gå skilda vägar var det en stor sorg. Livet blir inte alltid som man tänkt sig. Jag och Marcus ska gå skilda vägar. Det är såklart en stor sorg och en omtumlande tid för oss. Framöver ska vi göra allt för att vara det bästa teamet för vår Irma. Vi ber om att få vara i lugn och ro i detta och ber vänligt men bestämt om att inte behöva lämna fler kommentarer. All kärlek, skrev Elisa Lindström då på sin Instagram. Nu har det gått en tid sedan paret valde att gå skilda vägar och som bekant tenderar tiden att så småningom läka såren. Och nu är stjärnan i mitten av det mest spännande man kan uppleva. En ny kärlek har nämligen gjort intåg i Elisas liv. Även den här gången började relationen som vänner, för att sedan utvecklas till mer. Jo men jag dejtar, det gör jag. I respekt för honom så vill jag inte avslöja för mycket men det är en gammal vän till mig, vilket känns jättefint. Han känner mig sedan innan. Och han bor här så det känns jättemysigt, säger Elisa till hent. Men efter den omtumlande skilsmässan med Marcus väljer hon att ta det lite lugnt in i den nya relationen. Nu så ligger man lite lågt med allt det eftersom allt ställdes på ända. I och med att jag har varit gift och allt så där och det kastats kull så blir man lite mer försiktig. Så är det, jag har ett steg i taget och så får vi se vart det leder, säger Elisa till sajten. Trots försiktighet så verkar Elisa mycket exalterad inför vad framtiden har att erbjuda med hennes nya stora kärlek, det känns spännande, fint och vackert, berättar hon förhänt.